I det här klippet blir det fokus på principer för aktieanalys. Hur ska man egentligen resonera mellan stora mogna bolag och mindre, mer tillväxtorienterade? Kurstillväxt eller utdelning, vad är viktigast för avkastningen? Och hur många aktier är egentligen rimligt att ha för att ha en bra och väldiversifierad portfölj? Och mot slutet så reder vi ut, är svenska aktier bättre än utländska? Det vill du inte missa. Nu kör vi igång Principer för aktieanalys. Välkomna! Vi ska ta och reda ut lite principer för aktiesparande. Vilka nyckeltal kan man bara kika på? Hur hittar man en strategi? Hur ska man tänka kring tillväxt och utdelning? Och jag tänker att Vi kan börja med frågan. Så där, storbolag och mindre bolag. Alla bolag är ju inte liksom av samma karaktär. Hur, hur, hur tänker du där? Liksom, ska man ha stora, stabila eller ska man ha tillväxt? Och när passar de för olika sparare? Ja men Det där är ju ja, men en kombination, skulle jag säga. Ja. faktiskt att Man har kanske en grund av stabila bolag eh, och sen så kanske man bygger på med lite mer tillväxt. Men det där är ju vilken strategi man vill ha. Eh, ja. och Dessutom så... Får, jag tycker Man får inte låta sig påverkas heller av vilket som är i ropet för tillfället. Det har varit väldigt tydligt under en period att tillväxtbolag har varit mycket hetare. och Utdelningsstrategin har ju inte varit så het. Men det där ändras också beroende på massa olika faktorer. Så att jag tycker att Det är bra att jobba med byggstenar och ha faktiskt flera olika typer av bolag. Du... Hur resonerar du? Ja, men, eh, du är inne på otroligt intressant det här med att det inte bara liksom vända eh, kappan efter vinden. Mm. för att Det kommer och går mm. olika aktier som är populära, mm. olika strategier som får många följare och sen försvinner. Utan att man liksom hittar någon form av stabilitet i sig själv. Mm. Om jag nu har valt aktier, jag ska fokusera på enskilda aktier. Att jag liksom börjar bygga kanske en strategi inifrån och ut. Mm. Vad funkar för mig? Mm. Tillväxtbolag det är där kanske liksom spänningen och potentialen, den som kunde fiska upp ett Amazon Liksom någonstans på 90-talet ja. eller ett Apple eller Google. Och Det är ofta det man strävar efter. Ja. kanske, att Man vill hitta det där igen. Eh, och Det är kanske också det som har gjort att man har lockats till börsen. Man kanske ja. har läst om att det finns de här raketerna. Alltså, de är ju lite mer spännande. ofta. Och Jag har full förståelse för att man vill hoppa på ja. de här. Eh, men just därför... Ja, men bygg den här basen, den här grunden med lite stora, stabila bolag, gärna med hög utdelningstillväxt och så vidare så att du har liksom den här grunden. Ja, sen kan du bygga på med ja. de här raketerna också. Men just att hoppa bara rakt i och lägga allting på någonting som man tror eller hoppas ska gå ja, Som är jättelitet bra. och som ja. kanske ännu inte ens gör någon vinst. Utan, Ofta är det ju så att de of, inte gör nej, det. Utan nej. de är i någon tillväxtfas där kanske har börjat få igång försäljningen mm. och sen hoppas att det här ska liksom börja skala uppåt. Nej, men det är så här, man vill ju ha den där nästa Apple eller mm. Amazon. De är jättesvåra att hitta för långt ifrån alla bolag blir ett Apple eller Amazon. Så att, att därmed ha några Apple och Amazon så som de är idag, storbolag, kan ju vara en bra idé. För de har ju nått dit av en anledning. Ja, de har något som funkar. Exakt. De är vinstmaskiner. Vi vet ja. om att de är vinstmaskiner. De kommer att göra bra vinster även framöver också. Ja. Men de kanske inte kommer att dubbla sig, trippla sig, femdubbla sig? Nej, det sig är ju en viktig låg. faktor. Att inte räkna med det. Där får man ju vara ödmjuk. men De har ju gått jättebra. Och ja. Det ligger ju då i sakens natur. att Det är inte där som vi hittar raketerna. Nej. Utan då får vi hitta på annat håll i så fall. Så Exakt. det är så man får resonera helt enkelt. Alltså Både det här som du nämner, med vilken typ av investerare är jag? Eh, är jag den som vill lägga väldigt mycket tid, väldigt mycket energi på att hitta och jaga de här, eh, det som jag tror kanske ska komma att växa? Eller, jag kanske vill bara bygga en pengamaskin som ligger och tickar på lite grann. Ja. ja, då är det ju utdelningsbolag, stora stabila, som är grejen. Men det går att kombinera också. Det gör det. Men om vi ska reda ut utdelningsfrågan också. För den är så där. Det finns två sätt man kan tjäna pengar på aktier. Det är antingen att man köper billigt och säljer dyrt. Mm. Det är lättare sagt än gjort. Sagt, <laughs> precis, är det, det är men... lättare sagt än gjort. Det är lätt att hamna fel. Ja. Ja, men likväl är det det ja. det går ut på. Köp billigt och sälj dyrt. Sen kan det ta lite tid och i vissa fall kan det vara lite skakigt däremellan. Mm. Sen om det då är lite större bolag och man håller på dem över en längre tid, då brukar man få den där lilla utdelningen. Man får liksom ta del av vinsten som skapas. I Sverige så brukar det vara en eller två gånger per år man delar ut. Tidigare var det bara en gång per år, men nu börjar det bli vanligare med halvårsvis. Ena halvan på våren, andra halvan på hösten. Det där är bland de då större bolagen som det finns i den här utdelningen. Och det kan ju vara att de bolagen i ja. sig, men där kan man kanske inte vänta sig att jättemycket roligt händer med kursen. Utan Nej. det är just utdelningen då som är caset ja. kan man väl säga. I, menar, ta en aktie som Telia. Ja. Inte superkul liksom, vad gäller just kursutvecklingen. Nej, utan det är utdelningen det är som utdelningen man vill ha. Som man men, vill men med det sagt så kan ju aktiekursen ändå röra sig Absolut, Absolut. Men, den kan röra sig. Men, men det är inte det som är caset. Nej. Riktigt. Nej. I de flesta fall så brukar inte den typen av stora, mogna bolag att varken halvera sig eller dubbla nej. sig. Utan de taktar på mm. i, i det tempot och, och så som de växer med. För de växer ju fortfarande vanligtvis. Mm. Men de är stora nog, tjänar tillräckligt mycket, att dela ut till aktieägarna. Exakt. Och då kan man ju också zooma in på vilka sektorer där de här bolagen ofta finns. Då. Det är ju telekom är ju en sån sektor. Ja, vanligt fastigheter. Fastigheten som bank också. Ja. Där, bank är ju det lite så här, där har det ju hänt ganska mycket med kurserna, faktiskt. Så det är väl ett lite litet undantag. Då. Men, men bank är ju en anledning att investera i bank är ju just utdelningsnivåerna. Ja. Ja. Faktiskt, de är ofta ganska lönsamma och behöver inte binda kapital. Nej. De behöver inte ha maskiner och äh, inventarier, utan det är bank. Det är, mm. De tjänar en liten avgift på kundernas kapital ja. och den kan man dela ut. Mm. Eh, fastighetsbolag, eh, där behöver du ha mycket liksom, eh, bundet kapital, för mm. du köper och äger fastigheter. Mm. Men samtidigt kan man jobba med mycket belåning, för de är lite långsamma. Så tjänar man en del, kan dela ut. Ja. Så det här är liksom utdelning för de större, mogna. Mm. Tar man mindre tillväxtbolag, då kan man ofta inte räkna med någon utdelning. Nej. För pengarna som de tjänar, det vill de använda för att återinvestera, mm. kunna växa, starta fler, eller eh, anställa fler säljare, mm. expandera på andra marknader. Då är det ju mer drivet av att man vill få kurstillväxt. Ja, det är tillväxten som du bettar på ja. helt enkelt, att den ska komma och den ska visa sig i kursen. Yes. Eh, helt enkelt. Så då gäller det att hitta de som verkligen gör det här också. Ja. Eh, finns ju olika strategier för det. Men, ja. men just tillväxt, ja den senaste tiden så har ju allting gått väldigt bra. Det har varit väldigt premierat. Ja. För nu liksom har det varit mycket momentum. Men, mm. men sen skiljer det sig lite mm. åt mellan tillväxtaktier också. Absolut. Där är det ofta att man får fundera på, är det ett mindre bolag? Vad är liksom potentialen här? Har de någonting som funkar? Har de börjat sälja det här? Har de potential att kunna skala upp det? Mm. Det blir ju en hel del gissningar. Absolut. Att ta ett bolag som har funnits i 30, 40, 50 år, som har ungefär vuxit med 5-10 per år. Okay, kanske inte under de där 50 år för då blir de väldigt stora. Men om de växer ganska så stabilt, då är det rätt att räkna mm. på det. Medan i är tillväxtbolag, då blir det en hel del förhoppningar. Om de infrias, mm. då kan det vara en ganska fantastisk mm. kursresa. Mm. Men om de inte gör det, Ja, då, blir det då blir det också ju en inte besvikelse. Likadant. Exakt. Så det finns ju verkligen de här viktiga frågorna att ställa sig. Men vad, av vilken anledning tror du att ja. bolaget kommer att växa? Vad, har, vad, vad talar för bolaget gentemot konkurrenterna? Varför, är, det som, är det något strukturellt som driver just den här branschen? kanske Man ska börja med att zooma in på en bransch och sen titta på liksom de som finns i den branschen och, och se om det finns någon som har en fördel gentemot konkurrenterna. Alltså det, man måste liksom Börja det här detektivarbetet någonstans och sen är det ändå ingen garanti förstås att man Nej. träffar rätt. Därför att det är förhoppningen det ligger i sakens natur. Och det är just därför vi tjatar om det här. Grunda med stabilt, gärna. Ja. Men sen förhoppningsbolag, att där kan det ju gå väldigt bra. Men också sämre. Det, det, så kan det verkligen vara. Och det här med att eh, det inte alltid infrias. Det kan man ju då eh, liksom skydda sig mot genom att diversifiera sig. Mm. Nu pratar du om att ha både en balans av stora och mindre bolag. Mm. Det är ett sätt att diversifiera mm. sig. Det, ett annat som man brukar prata om är ju antalet aktier i sin portfölj. Eh, en vanlig rekommendation det brukar vara någonstans mellan 10-15 aktier. Mm. Och jag brukar säga det gärna i liksom fem olika sektorer. Ja. Eh, så att det inte blir 10 aktier inom eh, förnyelsebar energi. Nej, <laughs> utan, eller klädesbolag eller bank. Eh, nej, utan verkligen försöka ja. sprida ut det här genom olika sektorer för att få ja. riktig diversifiering. Det, det är verkligen det. Och, och den rekommendationen är ju väldigt bra för då får du liksom en bred portfölj med lite mm. olika typer av spelare. Man kan mm. tänka sig liksom att man bygger sitt lag. Du vill ha någon anfallare, någon mittfältare, någon målvakt och så vidare. Exakt. Mm. Sen är ju också diversifiering, får man komma ihåg, att det finns inte heller ett rätt eller fel. För någon så kanske man känner sig liksom bekväm med att ha 20 stycken. 30 i aktier. Mm. För man har hittat så pass många, man läser på massa och hittar jättemånga spännande bolag. Man tycker att det är kul, man, man att vill lägga ner det, det här engagemanget, man vill ta sig tiden. Alltså man är den typen av investerare. helt Älkligen. enkelt. Som, som tycker att för mig är det möjligt att hänga med i nyhetsflödet. Ja. I eh, eh, vad det nu kan vara. För det, det, och just förhoppningsbolag, där kan det ju vara ett väldigt intensivt nyhetsflöde. Det ja. finns en sån tendens hos väldigt många förhoppningsbolag. Man meddelar ja. väldigt mycket. Så så fort det händer någonting så vill man gärna meddela det. Så det, det är ständigt informationsflöde. Men om man, man tycker att jag kan sälja det här, jag tycker att det är kul, jag vill följa det. Då funkar ja, det. Då funkar det. Men, men, men det är absolut inte ett krav. Alla ska inte ha 30 Nej. aktier i sin portfölj. Nej. För några kan man till och med kanske nöja sig med fem stycken. Är du inne på investmentbolag igen Alex? Ja, men investmentbolag, det kan ju funka. Ja. För då har du ju liksom en underliggande diversifiering. Ja. Varje investmentbolag äger sin. Exakt, 10 så indirekt så blir det ju fler aktier ja. som du har exponering mot. Ja. Mm. Men sen finns det några super, nischade investerare som kanske bara har några få. Men då är de ofta väldigt, väldigt pålästa och mm. kanske kan allt om konkurrenterna. De andra, på andra marknader med liknande produkter eller, eller i annan fas. Mm. Eh, det finns som sagt inget rätt eller fel hur många man ska ha. Utan det jag ofta brukar rekommendera det är att man någonstans anpassar sin portfölj efter sig själv. Hur mycket tid du vill att lägga ner? Är du villig att lägga ner jättemycket tid, men då kan man ha jättemånga. Mm. Eller om du nu vill ta högre risk, då kan du ha färre. Men då kräver det också att du är ganska övertygad om mm. att det är just de du tror på framöver. Ja, Båda de här ytterligheterna kräver ju tid ja, ja. och engagemang. Helt så egentligen mitten. att ha de här mitten, det är väl kanske det, det som är funkar för de, flesta. Funkar för de allra flesta. 10-15 stycken i fem olika branscher. Ja, exakt. Då har du liksom en god riskspridning och liksom ändå exponering mot flera olika sektorer så att du ändå kan dra nytta också av ja. tillväxten där den händer. Exakt. Mm. Och sen det här med du pratar om större och mindre. Även där då, jag tycker att en viktig skiljaktighet är liksom storbolag, det brukar man prata om de mogna. Mm. Där har du ju liksom och Volvo och ABB. Mm. Det finns tillväxt där, men de är kanske inte liksom kursdubblarna från år till annat. Nej. Utan de har funnits under lång tid. Mm. Sen har du de här tillväxtbolagen. Det är där de, liksom, de säljer någonting. Ofta gör de med vinst kanske, men fortfarande mm. ganska liten. Mm. De är just nu i fas med att skala upp sin verksamhet. Ja, De mm. investerar väldigt mycket i att få igång sin verksamhet och kanske mm. expanderas. Mm. Där finns det ju en högre risk, för det är inte alla som lyckas. Nej. Det är svårt att anställa många mm. människor och öppna nya kontor. Mm. Jo, det, det kan ju hända saker ja, i konjunkturen, i marknaden. Var, ja. Så är det ju alltid. Det är, liksom, det finns, det finns verkligen, det är operativa risker hela tiden som ja. finns i det här, att det kan hända saker. Verkligen. Mm. Och sen, finns det ju de här liksom, förhoppningsbolagen mm. där det ännu inte finns någonting egentligen att prata om verksamhet. Utan man kanske har en briljant idé. Mm. Eh, eller inom mycket av life science-sektorn så är det så här att man kanske vill eh, ta fram ett, mm. eh, med, en medicin, vaccin, någonting. De behöver gå igenom olika faser för att testa det här. Det krävs mycket kapital innan de får ut ett läkemedel. Och det ligger ju i vissa sektorers natur ja, att det är förhoppnings. förhoppningsbolag. Alltså, du nämnde, nämnde life science. En är ju förnybar energi också. Ja. Eh, där det är bolag som då eh, tar fram lösningen på eller vad de tycker då, kan vara en lösning på klimatomställningen på något sätt. Eh, där är det ju liksom... Även om det är så att den här produkten eller vad det nu kan vara visar sig funka så är det inte säkert att det blir någon form av standard heller. Så Det är verkligen förenat med, med hög risk. Det ska inte bara vara så att den här tekniken eller vad det nu kan vara fungerar. Utan det är många olika faktorer som eh, ska till. Och allt det där behöver man ju läsa på om, men ändå chansa på. Ja. Så är det ju. Det, liksom, riskskalan går ut hit. I de här förhoppningsbolagen där är det inte orimligt att kursen kan dubbla sig flera mm. gånger om. Nej. Om det där blir ett läkemedel mm. eller en ny standard mm. för energiförbrukning. Mm. Eller vad det nu än är. Men det är också där kursen kan mm. totalt raseras mm. om det nu inte går i rätt riktning. Så att det är också bara bra att ha med sig. Liksom, vad är du för typ av investerare? Hur mycket risk är du villig att ta? Mm. Som sagt, större bolag lite tråkigare kommer inte att vara jättespännande, men det taktar på och ackumulerat över längre tid, ränta på ränta, funkar det ganska utmärkt. Ja, det, det, de här bolagen du hade här borta, de är ju roligare. De är, roligare, ja, jo, men men så är det ju roligare, men du är kan ju... liksom inte stoppa dem i pensionsportföljen. Nej, det går inte. Utan då är det ju bättre ja. att jobba, jobba med byggstenar, jobba med differentiering helt ja. enkelt. Så kan du ju faktiskt eh, dra eh, nytta av alla olika typer av bolag. Ja, ja, verkligen. Mm. Sen är det ju så här att svenska marknaden, det är ju en av många börser. I Sverige har vi ungefär 1000 publika bolag som du kan handla på en svensk börs eller handelsplattform. Det är rätt många att välja mellan. Ja, det är det... rätt många. Eh, framförallt så får man ju tänka på vad har de bolagen i sin tur för exponering? Ja. Det är rätt fint med den svenska börsen skulle jag säga. Att, eh, eh, de är de globala. Bolag, det är globala bolag. Vi är ju ett exportland, eh, Sverige. Och våra noterade börsbolag, verkstadsbolag framförallt är ju globala. De är exportörer, de har stor exponering mot Kina, och mot USA, och mot Tyskland och så vidare. Så att Det är rätt, det är rätt kul tanke ja. och det, det ska man ha med sig faktiskt. Att en investering i svenska verkstadsbolag, ja, men då får man faktiskt exponering mot andra marknader, Verkligen. stora exportmarknader. Mm. Så att... Svenska börsen är en fantastisk plats att placera mm. sina pengar. Du hittar väldigt brett utbud av bolag. Men sen kan man ju handla utländska. Mm. Och jag bara tänker, att det viktiga att ha med sig där, det är att för det första så kommer det bli en valutaväxling. Alla länder har ju olika valutor. Eh, inte alla, men eh, liksom, köper du någonting annat än svenska kronor så kommer du i vilket fall behöva växla din krona mot en dollar eller en euro eller vad det nu än är. Mm. Det ger ju en viss risk och exponering. Eh, köper man nu Apple och Apple-kursen går upp, men samtidigt faller dollarn mot kronan, då kommer det äta upp en del av din avkastning. Ja. Så den behöver man ha med sig. Valuta, risk och exponering. Och så är det ju faktiskt om vi nu ska gå in på fondsparande också. Så den effekten ja. får du ju liksom även i fonder som investerar i utländska aktier i sin tur. Då. Att du får den där effekten. En starkare dollar boostar lite grann helt enkelt din investering i utländska aktier. Så ett sätt att lösa det är genom att köpa in sig vid olika tillfällen, så sprider man ut det lite. Men man behöver ändå ha med sig... Man kan det. ha med sig, så det är rätt svårt att agera på det, ja. för, måste säga. Det, det. Man får tänka så här, förhoppningsvis så jämnar det ut sig över tid, det där. Att man får den här boosen under en period när dollarn är stark och sen så blir det motsatt då när kronan stärks istället mot dollarn. Så, så över tid så... Ja. Tänk, får man tänka sig att det går brukar pendla liksom mellan... Exakt, väldigt svåra att tajma. Men, men absolut, att man ska ha det i bakhuvudet. Yep. Mm. Sen kan det ju finnas en anledning att kolla utomlands för att det kan finnas andra typer av bolag. Mm. Vi, vi har liksom inte ett Google, en sökmotortjänst i Sverige. Men vi har bank och verkstad. Gud vad tråkigt det låter. Ja, men vi har e-handlare. Vi har e-handlare e och vi har spel. Och vi har mycket spel, så ja. det är sektorer som är superstarka i Sverige. Mm. Så kallad i-gaming mm. eller online är mm. också en väldigt stark sektor i Sverige. Mm. Så och... det är inte bara det här gammel Nej, det är det inte. Nej. Och kollar man i Norge så har du ganska mycket råvaror, både olja och lax, bland annat. Mm. Just Finland påminner ganska mycket om Sverige, industri mm. och bank. Mm. Och USA väldigt mycket teknologi. Så att, tänk på det att det kan finnas utomlands andra aktier och företag som du inte kommer åt här. Men med det sagt, det är en omöjlighet att kunna läsa på alla företag. Absolut. Ja. Jag har inte läst alla de tusen svenska bolagens årsredovisningar. För det hinner man inte, det går inte. Nej, nej. Så att, man får bara acceptera att någonstans, du behöver ha ungefär en handfull till två händer fulla aktier i din mm. portfölj. Mm. Du måste inte hitta alla, utan hitta bara de som du förstår och som du tror på framöver. Ja, som du kanske lösa. kan koppla till någon typ av megatrend, ja. gärna. Ja. Eller eh, eh, ja, man, ränteläget. Alltså, eh, där har vi ju en rotation mot eh, värdebolag som har pågått en tid, exempelvis. Värdebolag, ja men då är det ju svenska. Det är därför svenska börsen har gått så bra. Eh, europeiska börsen. Men skulle du vara intresserad av mer tillväxtaktier, precis som du nämnde ja, men då är det tillbaka till USA igen då. Ja. Så att det är verkligen eh, att de här börserna verkligen karaktäriseras av olika typer av sektorer. Ja. Mm. Och än så länge är egentligen det vi har pratat om är aktier. Och det är aktier man liksom investerar i och så där. Men kom ihåg att det är ett företag bakom varje aktie. Och det är egentligen det som är det mest intressanta. När, du köper, när, jag, när jag köper ett investmentbolag, då liksom betalar jag i kursen och så får jag den där aktien. Mm. Men det jag investerar i är ju företaget. Vad är det som händer där under? Mm. Där behöver du lägga tiden och energin. Det kommer en gång i kvartalet, ofta en rapport. Då redogör de ju hur mm. det har utvecklat sig det senaste kvartalet. Och en gång per år, då får vi en årsredovisning. Så det blir några gånger man behöver läsa mm. på. Det rekommenderar jag verkligen att man tar sig tiden. Man måste inte läsa varenda not eller varenda liten skrivelse i den där rapporten. Och ha en övergripande bild. Om man kan tänka till, vilken rad är den viktiga för just det här bolaget eller för just den här sektorn? Ja, men, eh, eh... För bank, ja men det är räntenetto, viktigt. Ja. Liksom. Det är eh, verkstad, eh, orderingång, viktigt. Framåtblickande, vd-ord. Alltså, vad, vad, vad är det som är viktigt för just det här bolaget? Ericsson, bruttomarginal pratar man mycket om. Att det, det är liksom, därför att det är också ofta vad analytiker tittar på. Så att ja. det kommer att påverka den, vad som står på just den raden, vilken rad det nu är, kommer ju kanske att påverka kursen i väldigt stor utsträckning ja. oavsett vad som står på de andra raderna. Så att Det gäller också att ha lite koll på det där också, vad som får liksom uppmärksamhet i analytikerkåren och, och i mediaflödet också. Lite grann. Verkligen. så att Verkligen. Läs in dig på det, vilken rad som är den viktiga. Även om det Titta se... på helheten också. Ja, och se till att lägga vikten där på företaget. Att stera sig blind på aktiekursen, att den går upp och ner varje dag, varje timme. Det hjälper en inte särskilt mycket som investerare. Utan det är hur det går i bolaget. Och det kommer över längre sikt spegla sig i aktiekursen. Så ser det får man, till man ju för... tro i alla fall, att det liksom alltid kokar, ja. ner till det. Det kokar ner till fundamenta oavsett vad som händer med ja. aktiekursen. Från en, en vecka till en annan. Det kan gå upp och ner. Absolut. Men i det längre perspektivet då är det mm. bolagets utveckling. Ja. Så lägg vikten där. Sen kan man ju då relatera det till priset. Där är ju nyckeltal, det har du säkert hört talas om, typ P-talet. -E det är ju det vanligaste mm. nyckeltalet. Ja. Då kollar man på priset för aktien just nu i relation till vinst per aktie. Price genom earnings. Har du inte hört att pe tal är helt ute nu när allting ska vara tillväxt? Ja, det är ju väl, de är ju väldigt höga. Man accepterar <laughs> 400. 40, de är väldigt höga. 200. Ja, man accepterar höga P-tal -E på ett sätt som kanske inte inte riktigt har varit de senaste Nej. åren. Nej. Och det där kommer att gå lite. Exakt. Och det är inte det enda nyckeltalet, det finns en uppsjö av nyckeltal. Men vad de hjälper en med är ju ofta att sätta någonting i ett relativt perspektiv. Att bara kolla på vinsten. Okay, H&M gjorde så många miljoner eller så många miljarder i vinst. Vad säger det mig? Mm. Ja, det säger inte så mycket. Du måste jämföra H&M mot sin egen historia, H&M mm. mot andra bolag vinsten i relation till priset på aktien. Ja. Så tänk Sätt i relativt perspektiv, ja. perspektiv och relativa Ja, Exakt. Sätta här i kontext, ja. helt enkelt. Och De här nyckeltalen är ju ett sätt för dig att eh, liksom få det där kontextet. Vi ska inte gå igenom alla nyckeltal, för långt ifrån alla nyckeltal är alltid relevanta. Utan olika bolag påverkas av olika faktorer, så där kan vissa nyckeltal vara mer lämpliga. Ett P tal funkar ganska väl i verkstadsbolag, mm. är jätteirrelevant i investmentbolag. Mm. För de köper och säljer aktier, så det här P talet det kan hoppa ganska mycket från år till år. Och tillväxtaktier? Och tillväxtaktier likadant ja. där. Där har man nästan släppt det här med P talet Det är ju någonting annat man tittar på. Ja, men då är det framåtblickande siffrorna oftast. Ja. Hur ser de ut? Hur många nya användare? Ja, det, det liksom Vinsterna ser inte så kul ut, men eftersom vi har så många bra användartillväxt här Ja, då kommer det ju säkert bli bättre längre fram. Ungefär så. Så att, eh, återigen då, det, man tittar ju på olika saker, så ha koll på det, vad du ska titta på helt enkelt när rapporterna kommer. Yep. Mm. Men Summa summarum, hitta din strategi. Välj så många eller så få aktier i så många olika sektorer som du känner dig bekväm med. Är det utdelning du vill ha, då kanske du får acceptera lite stabilare kursrörelse. Eller är det mer tillväxt? Man kan kombinera. Eh, hur mycket utländska aktier vill du ha? Kom ihåg att det är lite längre ifrån. Du kanske får läsa rapporter på andra språk. Det blir en viss valutaeffekt. Hur mycket är du vill acceptera? Eh, och sen, ett end av det day hur mycket tid och energi du vill ju lägga ner? Eh, då kan du ha både färre eller väldigt många. Annars så skaffa dig en bred och ba, liksom bra bas att stå på. Well said. Well said. Och sen, aldrig glömma av att det är ett företag bakom. Aktien, det är liksom bara så här, färdmedlet. Det är det du kommer åt bolaget. Men det är bolaget som är det intressanta. Vad är det som händer där? Och det får vi reda på genom kvartalsrapporter och årsredovisning. Sen kan man lyssna in på när vdn... Absolut, man kan läsa mellan raderna. Man, ja. Därför är vd-orden också sådana här viktiga alltid ja. att titta i. Därför att man kan läsa det. Men det är det vi vill säga också. I syvende och sist så kommer ju liksom aktiekursen och bolagets verksamhet sammanfalla ja. eh, på ett sätt så att fundamenta ändå slår kursrusningar eller spekulationer ja. eller så. I slutändan så brukar det vara så. Men det kan vara, det kan vara ganska mycket spekulation däremellan. Absolut. Det får man komma ihåg. Mm. Men det är en del av de liksom så här övergripande principerna för aktieanalys. Dela gärna. Har du en egen strategi? Finns det några nyckeltal du kollar mer på? Eller hur hittar du aktier? Dela gärna i kommentarsfältet så hjälper vi och inspireras av varandra. I kommande avsnitt, då ska vi ta några bonus, eller lite frågor. Det blir ett bonusavsnitt med lite vanliga frågor som vi får när det kommer till både investeringar och sparande i allmänhet. Det vill du inte missa, så kolla in det.